I Sverige sker cirka 38 000 aborter per år. Det är högst i Norden. Att göra abort är i sig inte farligt, men det finns risker med att bli gravid. För att minska antalet oönskade graviditeter behöver vi svenskar bli bättre på att skydda oss vid sex. Och att välja rätt preventivmedel som passar just vår situation. Alla de kvinnor som någon gång har genomgått en abort, eller alla de par som har pratat om huruvida man ska genomgå en abort eller inte, kan vittna om att det är ganska svåra beslut och det är, ställer många frågor på sin spets. Det ser man ju på när man tittar på de svenska aborttalen, att vi har en väldigt hög andel oönskade graviditeter när man jämför med andra länder. Och det beror ju på att vår preventivmedelsanvändning ser annorlunda ut jämfört med andra länder. Vi har en mycket större grupp kvinnor i Sverige som inte använder något preventivmedel alls. Oönskade graviditeter är absolut vanligast bland kvinnor i åldrarna 20-24 år. Här finns en tydlig koppling mellan valet av preventivmedel och antalet graviditeter. Ja, när man tittar på preventivmedelsanvändningen i Sverige idag, då ser man ju tydligt att de kvinnorna som har lägst risk för graviditet, det vill säga kvinnor som är över 35 år och upp till 45-50 år, de använder de allra mest effektiva metoderna och det är ofta spiral eller sterilisering. Medan kvinnor då som har en hög risk för oönskad graviditet, det vill säga unga kvinnor, de som är från 19 år och kanske upp till 30 år, de använder väldigt ineffektiva metoder. Väldigt mycket p-piller, väldigt mycket kondom eller ingen metod alls faktiskt. Vi vet utav studier att när männen tar ett större ansvar för preventivmedelsanvändningen och är med i diskussionen om preventivmedel, då används de också i högre utsträckning. Jag skulle inte vilja säga att vi ska svänga om det så att vi använder spiral och sterilisering för de unga och så p-piller och så för de äldre. Utan min önskan är att man skulle öka de effektiva metoderna över hela åldersspannet så att även de unga och de äldre kvinnorna använder de mest effektiva metoderna för att skydda sig mot oönskad graviditet. Även om aborter i sig inte är farligt så kan det finnas hälsorisker med att bli gravid. Därför är det viktigt att skydda sig mot oönskade graviditeter. Aborter i Sverige idag är väldigt säkra och det vill jag verkligen påpeka. Så att göra en abort är inte det värsta som kan hända vid en oönskad graviditet. Det värsta som kan hända vid en oönskad graviditet enligt min mening är att man råkar ut för ett utomkvedshavandeskap. Och ett utomkvedshavandeskap kan ge risker såsom stora blödningar, buksmärtor, operationer. Och de ger så gott som alltid ett R också på äggledaren. Och i det här R:et har man en högre risk för ett nytt utomkvedshavandeskap. Och man har också en risk att man faktiskt inte kan få med barn eftersom ägget kanske inte kan vandra in i livmodern och kan inte möta spermien. Målet långsiktigt det måste vara att alla har den kunskapen som krävs och också tillgången till preventivmetoder för att kunna undvika oönskade graviditeter. För det tror jag vi alla kan hålla med om att det bästa är om man kan få ner antalet oönskade graviditeter så att man inte behöver genomgå en abort eller genomgå en svår process där man måste ta ställning till om man ska behålla ett barn som man kanske inte alls hade planerat för. Det finns ju föregångsländer som till exempel Holland där man har en väldigt aktiv sexualundervisning och där man pratar om preventivmedel som ett sätt att visa respekt för varandra och för sin partner. Att inte utsätta varandra för oönskade graviditeter. Där man talar mycket om positiva hälsoeffekter som till exempel minskad blödning, minskad mensvärk som är ett stort hälsoproblem för kvinnor idag. Och det man skulle vilja från vår sida det är ju att minska användningen egentligen av de här mindre effektiva metoderna som till exempel kombinerade p-piller eller p-piller överhuvudtaget. Och att man övergår till större användning av mera effektiva metoder som spiral och p-stav som faktiskt inte har den här ökade risken för blodpropp till exempel.